Hallå där! Som en av de första i världen så har vi hämtat ut en Polestar 2. Ja, det är ju Sveriges elbilshopp vi ser framför oss här. Vi kommer provköra och se vad den går för i praktiken. Vi kommer noga gå igenom utrymmena. Vi kommer testa stereon förstås, sådana viktiga saker. Finns det USB-uttag där de ska? Drickhållare? Ja, you name it. Vi har kollat och framförallt, hur känns den att köra? Tjena, här står vi i Göteborg, hemstad för den här bilen. Det här är en Polestar 2, en av de få exemplaren, och vi ska få provköra den. Jag trycker på någon slags varningstriangel här. Den skulle jag inte trycka på. Vi har blivit lovade faktiskt att ha den här en hel dag, den här bilen. Så vi ska precis rulla ut här från Polestars huvudkontor här i Göteborg. Jag har lyckats lägga bilen i drive. Låt oss se hur det här går då. Ja men titta, så fint. I en elbil så är ju motorerna betydligt mindre och batteriet ligger här nere. Så vad som är så käckt då, det är att det blir ett utrymme kvar i frunken. Ja, i fronten av bilen. Trunk. Många elbilsägare brukar skryta om det här utrymmet, men faktum är att det oftast mest används till elkablar, så jämfört med en bensin- eller dieselbil går det väl plus minus noll. Vi ska ta och öppna en sån här, för det gör man inte från fjärrkontrollen, så den ser ut så här. Krävdes faktiskt att jag läste på i manualen för hur man gör. Och svaret var väldigt enkelt för någon som kan bilar. Men jag kan elbilar, så att göra så här, det kändes väldigt ovant. En liten spärr här. Och voilà! Här får man plats med alla sina elkablar som man behöver som elbilist. Kanske de som man har på långresor, obskyra adaptrar och sånt som man faktiskt ibland behöver ha med sig om man åker genom Europa. Det här utrymmet är väl fullt jämförbart med andra elbilar skulle jag säga. Varken större eller mindre. Spolarvätska, det är väl egentligen det enda som man faktiskt fyller på själv och servar själv. En av de viktigaste sakerna för oss svenskar som packar mycket är faktiskt bakluckan. Inte riktigt någonting man kan trycka på här. Nej, det är fjärrkontrollen man får använda. På Polestar 2 så har man en hatchback. Det är alltså en sån här stor halvkombi-dörr där man får in jättemycket saker. Och man har också en automatiskt självöppnande och självstängande dörr. Det tycker vi är toppen. Här nere finns ett lite trevligt utrymme som inte finns i de flesta vanliga bilar. Men på elbilar är det faktiskt ganska vanligt att det finns. Här kan man slänga i kablar eller vätskor eller vad man vill. Här har Polestar själva lagt sin laddkabel. Och vad som ingår här är en vanlig typ 2 till typ 2-kabel för vanlig publik laddning på publika elbilsladdare. Samt en 2 hål i väggen till laddningkontakt. Här har man föredömligt satt ett 12-voltsuttag. Det är ju perfekt om man ska sätta ett kylskåp i baksätet eller ladda en elsparkcykel eller någonting när man kör. Skitbra, det här gillar jag. Ja, var på fjärrkontrollen trycker jag för att öppna laddluckan? Ja, det satt jag och funderade ett tag på, men faktum är att det är så här man gör. Den är helt manuell. Och sen är det bara att plugga in här. Men det måste också stängas faktiskt. Och det måste jag säga är lite tråkigt, för att det här glömmer man. Om man varje dag ska göra detta så kommer den stå öppen ett par gånger när man ska åka iväg. Så måste man ut, stänga den igen. Tjatigt. Så det här får man gärna motorisera. Gult. Betyder det att det är bra? Rött. Det kan inte vara bra. Gult igen. Jag tror vi laddar. Väl inne i bilen så kan man notera att man sitter ju
jätteskönt. Finns bara en drickhållare. Lite konstigt. Det är bara en person som får dricka i den här bilen, i alla fall i framsätena. Eller vänta nu. Här hittar vi ju någonting. En till drickahållare. En liten insats som de har satt i där. Känns ju lite som en nödlösning. Eller? Den här konsolen är ju snygg och så. Men när jag i alla fall kör bil, då brukar jag tycka att det är trevligt att hålla liksom ratten så. Och så lutar jag min axel här. Kanske är det mig det är fel på. Men min axel är i alla fall inte så lång att den når hela vägen här. Lite med ergonomin kanske att jobba med. Ratten är jättestor. För mig som är van med en bil med mindre ratt, så stor. Väldigt stor. Många knappar. Någon liten gubbe här. Och, det är lite oklart för mig vad alla knapparna gör. Jag har till och med fått läsa lite i journalen. Jag har fått läsa lite i manualen för att förstå vad allt det här gör. Och jag tror inte att jag har fattat hälften så långt. Så ja, kanske är det jag som är teknikanalfabet eller van vid touchskärmar och sånt. Jag trivs ju väldigt mycket bättre med det här i alla fall. För det är den här skärmen som är lite av huvudnumret med Polestar 2. I samarbete med Google så har man byggt ett helt nytt gränssnitt, ett helt nytt operativsystem i princip. Där man har möjlighet att lägga in appar. Och som ni ser här finns ju redan Spotify, och har också sett Sveriges Radio Play där. Ja. Och här kan man alltså ladda ner appar via en liten Play Store. Finns inte så mycket i den här Play Storen än vad jag vet. Där har vi den. Eftersom de här apparna behöver vara kurerade på grund av säkerhetsskäl och så. Den här skärmen styr ju alla funktioner och kan ändra saker i hela bilens system. Så att säkerhet och så är ju naturligtvis väldigt viktigt. Men Spotify finns där, Sveriges Radio finns där. Jag tror att jag i en tidigt demo-ex av det här också råkade skymta Skype vid något tillfälle också. Annars så sköter man de flesta av bilens funktioner via den här touchskärmen. Och den är extremt responsiv. Jag tycker den är enkel att förstå. Och sen så har man ju kommit milslängder. Dels med det här med tredjepartsappar som sagt. Men man har också integrerat Google. Hur långt kom jag med min Polestar? På webbplatsen polestar.com säger de: räckvidd, hur långt kan jag köra? När Polestar 2 är fulladdad har bilen en räckvidd på 470 kilometer. Här på mittkonsolen har man valt att sätta, lite märkligt faktiskt, det är så volymreglage och play och stopp och paus och sånt. Och ljudet är faktiskt helt okej. Det är riktigt bra. Och det finns många inställningsmöjligheter på skärmen. Man kan ställa in en sån här liten equalizer så att man kan ställa in ljudet precis som man vill. Med mycket bas som jag gillar till exempel. Polestar 2 kommer med ett panoramatak. Och det gör att bilen känns väldigt luftig. Den är ganska hög den här bilen från början. Men faktum är att den känns ännu högre från insidan tack vare taket. För de som kommer ihåg bilmagasinet, är gott om plats i baksätet. Men jag är ganska kort också. Men det har klagats lite på detta. Jag vet inte. Jag sitter i alla fall väldigt bekvämt. Men det är klart, har du väldigt långa ben då blir det nog lite så. Här har vanliga bilar något som kallas för kardanaxel. Här har Polestar valt då att lägga batterier. Så man behåller den här kardantunnan. Det är lite konstigt för det gör ju att det blir ganska obekvämt att sitta i mitten. Jag tror att man tänker så här att ja, det är ändå obekvämt att sitta i mitten för de allra flesta. Och det är liksom vad man förväntar sig. Så då har man valt att packa batterier här och istället få ner fotutrymmet här istället på sidorna. Lite konstigt kan jag tycka, men å andra sidan sitter man ju då mer bekvämt på de här två platserna istället. Det här skulle man ju kunna tro är ett 12-voltsuttag, ni vet vanligt cigaretthundaruttag. Men det är det inte. Det här är 2 stycken USB-C som man kan ladda sin telefon på. Modernt och bra. Och vi noterar också att det finns värme i båda sätena. Och det är alldeles fantastiskt. Snygga säkerhetsbälten. Så jävla snygga. Har du möjlighet, köp med guldiga säkerhetsbälten. Vilket annat märke har det? Ha! Och guldet, det går igen till och med på såna här små detaljer. Pip. Guldnippel. Det har ni inte
på era bilar nu inte. En sak som uppstickar elbilsmärkena fått kritik för är ju kvalitetskänslan. Så min förhoppning med den här bilen har ju varit att här ska kvaliteten verkligen sitta. Och det är klart, det här är liksom en testserie som vi får provköra nu och kanske inte de riktiga bilarna som kommer ut. Men det lovar ju gott. Kolla här. Sitter fast saker, va? Det är liksom rejält och dessutom isolerar den ju väldigt bra. Det är tyst och fint i kupén när man kör. Ja, nej, men det här båda bra. Om bilarna håller så här bra kvalitet så ja, känns bra. På en elbil kan man ju inte säga gasen i botten. För gas, det finns ju ingen gas utan det finns en acceleratorpedal. Så vad säger man då? Axeln i braxen. Satan, jag är på att köra om vägen. Det är roligt. Ja, men det är bra drag i den här bilen. Absolut, klart godkänt. Först och främst ska sägas att Polestar 2 känns stor. Alltså inte bara på insidan utan också liksom på utsidan när du kör. Så tack och lov för 360-kameran när man backar och fickparkerar. Jag gillar inte ratten, men många som kör Volvo kommer säkert att känna igen sig. Ljudanläggningen, som förstås är en viktig del av din upplevelse när du kör bil, är ganska bra. Jag har hört bättre, jag har hört värre. Klart godkänt dock. Google, spela Simon Eriks Waiting for the Sun. Okej, jag ber Spotify att spela Waiting for the Sun med Simon Eriks. Modellen vi får pröva har förstås performance-paketet med 408 hästkrafter och gör då 0-100 på 4,7 sekunder. Och det känns. Bilen är kvick. Här har man liksom inte hamnat i den här fällan som många traditionella biltillverkare lätt har gjort. Att man liksom försöker emulera någon slags fossilbrännarbil istället för att faktiskt utnyttja allt det som en elbil faktiskt ger dig. För mig, vars främsta bilerfarenhet faktiskt är elbilskörning, så känns det verkligen helt naturligt att sätta sig och köra en Polestar 2. Att trycka plattan i mattan ger den där underbara, självklara kicken i ryggen som bara en hel elektrisk drivlina kan leverera. Samtidigt skulle jag nog inte beskriva körkänslan som sportig. Det har delvis med storleken att göra, men också hur fjädringen känns. Man säger att man har prövat över 500 uppsättningar av fjädrar. Och det man kom fram till, det är en ganska bekväm, men inte fullt så stötig och sportig stil. Lite som att köra en amerikanare. Känslan är liksom att gunga bekvämt i en soffa. Men man ska inte låta det lura en. Låt oss säga så här. Vi har kört skiten ur den här bilen. Polestar 2 är inte bara snabb, den har ett järngrepp om vägen. Den står liksom bredbent och stabilt på alla 4 hjul, även när vi pushar den. Vi har kört rätt så ordentligt mycket hårdare än vad nog Polestar hade varit bekväma med om de sett oss. Men är man så dum som man släpper oss ur sikte, ja, då får man faktiskt skylla sig själv, eller hur? Vi har inte lyckats provocera bilen till däcksläpp en enda gång den här sommardagen med torr vägbana som vi körde. Batteriet, det är på 78 kW. Enligt VLTP-standarden så ska du då komma 470 km i din Polestar 2. Det bör dock i verkligheten, det vill säga ungefär som jag kör och inräknat lite att det är vinterklimat och sådär, motsvarar ungefär 30 mil. Och det får man säga är väldigt, väldigt bra. Sammanfattningsvis. Polestar 2 är en alldeles utmärkt elbil. Bilen är byggd av ett entusiastiskt team som älskar det de gör och som tröskat detaljerna om och om igen. Och det märks verkligen när man lägger vantarna på bilen. Den andas stil och kvalitet. Man har sinne för detaljerna. Men man vet också att man har mycket att bevisa och att allting måste sitta som ett smäck. Den Android-baserade skärmen i mittkonsolen är klockren och något av det bästa vi sett i en bil. Att man är först i världen med det nya Android-operativsystemet, ja, det gör ju inte saken direkt sämre. Och förutsättningarna för att få schyssta tredjepartsappar finns där. Jag har inte sett det hos någon annan biltillverkare. Jag tror man är ensam så långt om detta, även om det här Android-baserade operativsystemet kommer så småningom på även andra bilar. Det stora problemet med Polestar 2 har inte så mycket med bilen att göra, utan har med laddningen på långresor att göra. För den förkrossande majoriteten av alla resor görs mellan hemmet och jobbet, och då laddar man förstås hemma. Men när folk ska byta till elbil, då tenderar man ofta att tänka på den längsta resan man någonsin gjort. Gärna med släp i 20 minusgrader.
Och ja, då behöver man ju snabbladda bilen på färden. Polestar 2 levereras i och för sig med en laddtagg från Plugsurfing som gör att du kan ladda på nästan alla snabbladdarnätverk. Men Plugsurfing är inte integrerad i bilen och har egentligen inte så mycket med Polestar i sig att göra. Det här riskerar då att laddningen blir en ganska dyr historia. Här hade nog Polestar behövt att ha ett närmare samarbete där laddningen blir rabatterad. Men det här det är såklart ett övergående problem i takt med att svenskan upptäcker att elbil, det är the shit. Så är det här elbilen som får Svensson med på elbilsbanan? Svaret är ett rungande ja. Det är Villa, Vove och en Polestar 2 på garageuppfarten som är det nya nu. Och med det så tackar vi för visat intresse. Och jag hoppas att du gillar det här samarbetet mellan Teknik i veckan och elbilspodcasten Bilar med sladd där man vanligtvis hör mig. Du hittar oss i valfri poddspelare. Kör försiktigt!